Jag har försökt att berätta folket vad quantitative easing betyder. Jag har misslyckats alltid. Så liksom, därför frågar jag kan undvika mitt svar på det sättet. Men jag måste säga att vi kan köpa värdepapper direkt. Och vi har gjort det faktiskt i början av krisen. Vi har köpt direkt så kallade covered bonds. Och vi har köpt också statspapper från några stater. De pengar till marknaden. Ja. Då kommer pengarna från, alltså de skapas? Vi skapar från centralbank, ja. Ja, sedelpressen jag tänker på. Så de vill kalla det liksom. Om vi köper någonting, vi är någonting till marknaden. Vi kan skapa pengar. Ja. Central bank money, som brukar säga. Vad är det vi kommer alltså för? En sak är viktig, som att viktigt bara nyfiken. Att följa med vad sker i världen. Lära känna några frågor. Försök att förstå. Det är den bästa ekonomiska tips jag kan ge. Liksom att titta omkring. Det andra frågan förstås är att titta också lite på längre sikt. Att om du vill göra någonting inom ett år, ta det i betraktande vad gör idag. Men efter alla de ekonomiska fakta, jag minns alltid en liten fras från Mika Wallberg, stor finländsk författare, om sa det. Men även efter allt detta, man måste ha råd till ett litet slöseri. Lite. Okej. Är det någon i publiken som är möjligt för Roland att ekonomiskt klara sig om det blir självständigt? Vill jag rekommendera det? Precis. Ja, jag tror att Åland har klarat sig mycket bra som en autonomi i Finlands rike. Om det skulle vara bättre, det kan jag inte säga. Ålands ekonomi har varit stark, mer diversifierad idag än det har varit någonsin har varit här tidigare. Det finns mycket entreprenörskap här. Och jag tror också att riket ger många möjligheter till Ålands ekonomi. Men jag vill inte gå vidare här. Precis. Ja, ungefär hälften av mitt jobb koncentrerar sig på ECB. Därför att ECB har rådsmöte varannan vecka. Jag reser onsdag morgon till Napoli. Vi ska ha rådsmöte där. Den imorgon blir jag tillbaka till Helsingfors. Har vi många möten att förbereda för Napoli-mötet. Därför att vi måste diskutera hur att förverkliga de räntepolitiska beslut vi gjorde förra gången. Och där jag är ordförande på Audit Committee av ECB, som betyder att jag är ansvarig för att checka hur våra riskhanteringssystem och redovisningssystemen fungerar, som är situationen var vi befinner oss idag. Att vi är en mycket svår situation tack vare strukturella kriser, åldrandet, Ryssland och så vidare, och att vi måste, om vi agerar snabbare, är det lättare för ekonomi att återhämta sig. Och det betyder att jag har träffats förra veckan. Vi hade finansminister i huset. Vi hade Mr. Vapaavuori var med oss. Vi träffade bankfullmäktige, ledande parlamentariker där. Jag talade till en stor central fackföreningsrörelse och vidare. Så att vi försökte först att förstå, sen att övertyga de andra av nödvändiga ekonomiska beslut. Vad vi gjorde var att vi avskaffade 27 olika skatteavdrag och skattelättnader och finansierade med detta avdrag med direkta sänkning av en skattenivå. Jag kommer från en generation där vi har mycket misstänksam mot frihandel. Det här liksom negativ konnotation. Jag har studerat mycket
mycket efteråt, och speciellt i nationalekonomier. Vad är anknytningen av frihandel och tillväxten? Frihandel och välfärd. Jag måste säga att resultatet är överraskande klart. Ju mer har vi frihandel i världen, ju mer har vi framgång i ekonomin och i sociala livet. Alla de länder som har vuxit mycket har jobbat för frihandel. Därför att det får tvinga oss att specialisera oss. Det tvingar oss att umgås med andra. Det tvingar oss att ta an vår konkurrenskraft. Liksom det är min principsynvinkel, att jag tror att jag är för. Det är kanske några detaljer i det här EU-USA-avtalet. Tusen tack, det var jätteintressant att lyssna. En massa frågor som ni hör, så är jag lite förkyld, men vi ska göra det här kort. Vi har en gåva som vi brukar dela ut till eminenta gäster. Kronprinsessan Victoria, före detta statsminister Reinfeldt, vice FNs generalsekreterare Eliasson och nu även ärkelikaren. Av pengar alena kan man inte leva, men här kommer en receptsamling från oss till dig. Så när du har köpt lite goda produkter, titta i den här, gör någonting gott. Och en penna ska du få att du kommer ihåg vad du egentligen ska köpa. Tusen tack för att du kom. Välkommen tillbaka. Tack så mycket. Tack er för en fantastisk situation. Jag har lärt mig mycket av allt detta. Tack för moderatören. Tack för alla goda frågor. Jag ska studera mer än om jag hade inte gott svar idag. Tack. Jag ska smita iväg. Så det som jag för att Isak skriver här sin mastersavhandling i nationalekonomi. det är mycket, det är IMF, det är Världsbanken, det är Centralbanken, det är SEB, det är mycket att hålla koll på. Men jag tänkte att jag skulle passa på frågan. Så att jag governor, jag reser dit som aktieägare, men jag ger min plats då och då till finansministern. Men formellt Mexiko, Argentina, Uruguay. När man sitter på möten där då, som centralbankschef också då? Jo, vi ska, nästa vecka jag ska vara där med på vid möten med oss till exempel early warning exercise.